Chego 3, chego 5. Tomhar ett lån på 25 000 kronor. Så har vi lån igen då. Kan vi skriva där. 25 000 kronor. Som ska återbetalas med lika stora amorteringar en gång per månad i 5 år. Så amortering skriver vi här. Amortering. Så får vi 25 000. Multiplicera med 5. Dividera med 5. Multiplicera med 12. Tror jag. Ja, 5 år. Så har vi 25 000. Dividera med 60. 25 000. Dividera med 60. Så har vi 416,60. Oj, säger vi. Kronor per månad. Så. Årsräntan är 8,25. Så. Månadsränta ser vi. Ränta. Räntesats. Har vi 8,25. Det är därmed 12. Därför att det årsräntan är 8,25. Så 8,25 dividerat med 12. Så får vi 0,6875. Eller 0,006875 i decimalform. Det här är fortfarande i procent. Här är procent. Okej. Uppläggningsavgiften. Så har vi uppläggningsavgiften. Som är 395 kronor. 95 kronor. Sen har vi aviseringsavgiften. Avi-avgift. Som är 30 kronor. Ska vi titta på första frågan. Hur stor är den första månads inbetalningen? Så har vi först, ska vi först räkna räntan. Så räntan är 25 000. Multiplicerar 0,006875. Addera med amorteringen 416,67 kronor allihopa den här nu då. Addera med uppläggningsavgift 395 kronor. Addera med 30 kronor. Vi skriver kronor på allt där så att ni förstår. Så har vi 25 000. Multiplicerar med 0,006875. Så fick jag 171,875 då. Sen adderar vi där med 416,67. Adderar vi med den 395. 395. Och sen adderar vi där med 30 kronor. 1013,50 kronor egentligen. I eran bok står 54. Jag fick 55 egentligen. Men jag skriver 54 då. Som i eran bok. Jag fick 1013,545. 54 enligt eran bok. Okej? Jag följer eran bok. B. På vilket belopp beräknade den andra månadsräntan? Och då måste vi 25 000. Subtraherar med 416,67. Varför det? Därför det är vår amortering. Så de har betalat 416,67 redan. Så 25 000. Så det är 416,67. Så det här är 24 583,33 kronor.